Sommarkrysset bjuder på stjärnspäckad lördagsunderhållning i sommar. Nu kör vi! Kryssa hem semesterpengar och njut av vårt fina startfält på scenen. Först ut på scenen i år är Rebecca och Fiona, Money Brother, Det vet du och Rolands. Säsongspremiär för Sommarkrysset lördag 30 juni i TV4 och på TV4 Play.